expert på det här, så det var roligt att vi fick samarbeta. Idag så har jag berättat om hur vi arbetar med att utveckla ett digitalt utbud för barn på Världskulturmuseerna. Och det är då en webbplats som vi kallar Barnens webbmuseum. Och vi har pratat om hur den här arbetsprocessen har sett ut, där vi har en vision om att barn ska tycka att det är kul med världskultur. Och vi har ett koncept som handlar om att man kan lära sig genom att bygga. Och sen har vi också gjort en resa för att nå den här versionen, där vi har tagit steg för steg, utvecklat innehåll. Vi började med att utveckla ett innehåll för vår Egypten-utställning. Och där använde vi dragkroken Minecraft. Så där hade vi då en egen värld i Minecraft, Egyptenvärld, som man kunde ladda ner. Och den bidrog verkligen till att vi fick trafik till vår webbplats. Men allt det byggde vi på vår vanliga webb, så i nästa steg så tog vi det innehållet och gjorde om till en ny webbplats som bara var för barnen. Och den var då designad och all funktionalitet var för barnen. Och sen har vi fortsatt att addera innehåll på den här webbplatsen. Och våra lärdomar har varit just det här med att försöka hitta en dragkrok, alltså att vara där barnen är. Och också att försöka tänka efter vem det är vi vänder oss till. Ska vi kommunicera direkt med barnen eller ska vi kommunicera med deras vuxna? Och det är väl det vi har gjort egentligen hittills. Men man kan ju också kommunicera med lärare med den här typen av innehåll. Så det tänker vi göra. Och sen inte minst att det är jätteviktigt att hitta olika sätt att samverka, både internt och externt. Så vi har ju samarbetat mycket internt på så sätt att när vi har tagit fram innehåll för den här webbplatsen så har vi jobbat i de stora satsningarna som vi ändå gör på Världskulturmuseerna. Men vi letar ju också externa samarbetspartners och arenor också som just Minecraft. Så när ni bygger de här webbplatserna för barn, vad är det som är viktigast då? Är det berättelsen eller är det en slags wow-effekt? Det är en väldigt bra fråga som vi har pratat mycket om i det här arbetet. Vi har väl formulerat det så att ska det vara lekfullt eller ska det vara lärande, vilket är liksom störst. Och det vi har landat i är att vi tror mycket på att man måste ha en wow-effekt för att överhuvudtaget få uppmärksamheten. För det är väldigt många som slåss om barnens uppmärksamhet. Så det är nog först wow, men sen är ju berättelsen givetvis jätteviktig. Det är det vi vilar på.